Vad säger du? Är det kinkiga domare? Nej. Det var inte mycket snack och då är det okrytt bara. Ja. Niklas Westergren. Rickard Kjellin. Tom Skytt. Tony Schirén. Alexander Blomé. Tommy Kronvall. Ida Winkler. Ja, efter matchen Tullinge mot Zamboni så var det så mycket som var då, Ida? Ja, 13-0. Ja, varför släpper du inte in några puckar? Nej, för att jag vill inte. Du, vad har du för bakgrund? Inline-bakgrund. Jag har spelat inline i nästan 15 år. SM-silver i bagaget bland annat. Aha. Men hockeymässigt då? Hockeymässigt har jag väl spelat med herrar mest. Aha. Okay. Senaste 6 åren har jag spelat damernas högsta serie. Okej. Vad kul hörru. Kul att se det. Och så höll du nollan. Yep. Grattis. Tack. Vi har två domare här dagen till ära. Och vilka är det? Kristoffer Daring. Adam Rashidi. Ja, och hur är bakgrunden på er? Har ni dömt tidigare? Ja, jag har dömt inlines 1 år tidigare. Och du, Adam? Jag har inte dömt förut alls. Det här är min första år som inlinesdomare. Ja, men hur funkar det då, tycker ni? Är det, om ni jämför med hockey? Ja, det går ju lite långsammare. Man har tid att tänka kanske när man lyfter armen. Det är inte lika blodigt det här, va? Nej, precis. Mm. Lite... Idag blev det en som blödde faktiskt. Ja. Det är enkelt att folk att de krockar med varandra. Ja. För att det är som sagt det är svårt att ta stopp på det. Och är det inte så jättebra inline-spelare så bara ser det på. Ja. Gällande egen inline-hockey, ni spelar också har jag hört. Jajamän. Ja. I vilket lag då? Stockholm Inline som spelar topp 8. Topp 8 och det var då? Förklara. Ja, du kan förklara bättre kanske. Man åker iväg. 3 helger tror jag det blir. Åker man iväg. Göteborg ska vi åka till i helgen. Mm. Sen osäker på vad en helg är. Och sen en helg är i Stockholm. Och sen så blir det ett SM-slutspel. Okej. Okay. Och då är ni med i topp inlinen i Sverige med andra ord? Ja, kan man säga. Det är väl bara de bästa lagen som de har plockat ihop. Toppdomare och toppspelare, det är underbart. Tack så mycket. Hej.